René har under hösten synts i TV4s dundersuccé, Vilket liv, där hon tagit emot 6 kända svenskar på Oscarsteaterns scen för att sedan summera deras liv och verk. En av gästerna var Lasse Berghagen, 78, som somnade in någon vecka efter att hans avsnitt sändes på TV. David har å sin sida dragit igång med en ny säsong av älskade talkshowen, Hellenius hörna. Förra söndagen rev han av premiären och gästades då bland andra fotbollsspelarna Amanda Ailstedt och Cecilia Musovic, skådespelaren Fares Fares och artisten Thomas Stenström. I år är programtiden förlängd till 90 minuter och inspelningarna äger rum i en större lokal än tidigare. Denna vecka handlar programmet om följande, enligt avsnittets beskrivning. Den hyllade skådespelaren Evin Ahmad gästar hörnan och bjuder David på en rejäl fight. Skidrottningen Jonna Sundling berättar om sina framgångar. En skojfrisk Orup utsätter David för en blåsning, dessutom framför han sin klassiska hit, Regn hos mig. När Aftonbladet sätter sig ner med Hellenius inför den nya säsongen påminns han om att hans fru René Nyberg faktiskt gästat programmet tidigare. Sedan får han frågan om när sonen Leo dyker upp i intervjusoffan. Bra fråga. Han har skådespelat lite men det kan dröja en stund. Han har inte fått frågan, svarar han. Leos fotbollsspelande kommer också på tal, vi spelade fotboll länge båda två. Snabbheten var tyvärr min enda styrka. Bollsinnet och lugnet har han fått från René, säger han. Den något fyndiga reporten på kvällstidningen frågar även om Leo är bra på att slå hörnor, som en anspelning på att David också sysslar en del med just hörnor. Han är skitbra på att slå hörnor. Fotkänslan har han också fått från René. Det är som man tror, att det är hon som har touchen, svarar han.